das eine, der hat den Verschluss aufgemacht. Thank you.
östra Sosvalvet. Jag har tillbaka östra Sosvalvet. Stadens bästa potatis av yttre målgårdens angränsande delar. Ja, noch bitte da. Ja. Also, so weit muss jetzt hochkommen. Die laufen. Oh.
Hemvärnets musikkår Bohusdal tillhör den 40:e Hemvärnsbataljonen, Bohus Hemvärnsbataljon. Och utgår från Trollhättan med främst Västergötland, Bohuslän och Dalsland som sitt verkningsområde. I fjol representerade musikkåren Sverige i Baden-Württemberg i södra Tyskland och igår medverkade man vid Danish International Military Tattoo i södra Danmark. Musikkåren leds idag av hemvärnstrumslagare löjtnant Lars Larsson och dirigent kapten Marie Lundmarker. Chef för musikkåren är kapten Martin Feivik. Det sker en minikonsert på Borgården. Det kommer spelas Kungliga Västernorrlands regimentets marsch av Frans Gustav Rydberg, Bohus bataljon av Sten Frykberg, Kungliga Vaxholms kustartilleriregementets marsch av Sam Rydberg. Thank you.
Thank you.
jag bara tittar på det. Here.
Detta avslutar dagens högvaktsavlösning. Nästa högvaktsavlösning sker imorgon klockan 13.15. This concludes the Chinese Guard ceremony. The next Chinese Guard will take place tomorrow at 13.15.